Idag så är det dags för en efterlängtad premiär och den är på Liseberg och det är något extra speciellt i år kan man väl säga. Ja, för Lotta på Liseberg firar 20 år och i 15 av dem har TV4 sänt evenemanget. Vi börjar med att säga grattis till dig Lotta Engberg. Har ni firat med tårta nu när programmet fyller moppe? Ja, inte ännu har vi inte gjort det, det kan jag säga. Men det är faktiskt lite grann som en julmorgon. Liseberg har inte ännu och här går man och passerar ut stolar, musikanterna är inte på plats. Jag är lite själv och kikar på. Ja, det är skönt att du är morgonpigg. Hur taggad är du inför kvällen då? Ja, men det här är så fruktansvärt roligt om ni bara visste. Det är så här enkelt, lustfyllt, alla samlas. Det blir som att om man fortsätter jämföra med julen så är det liksom som att Liseberg har blivit granen. Man samlas där. Ja, och då kanske Charlotte Pirelli, Emil Henron och Linnea Henriksson är tomtenissarna ikväll. Vad kan vi vänta oss inför deras uppträdanden? Men det kommer bli jättemycket bra musik. Linnea kommer, Charlotte kommer och Charlotte är faktiskt här för 14:e gången på de här 20 åren. Så det är ju fantastiskt. Hon har rekordet här på Liseberg. Tror inte någon kommer kunna slå det faktiskt. Och sen har vi kommer få musik från Moulin Rouge. Vi har Emil Henron här. Det kommer bli komik. Ja, mycket att bjuda på, lovar. Men du, det finns ett annat allsångsprogram i en grannkanal, vad det nu heter. Och de byter ju programledare liksom vart och vartannat år. Du har hållit 20 år. Vad har du som inte de programledarna har? Åh, vilken svår fråga. Nu hörde inte vi. Ljudet höll inte hela vägen från Göteborg till Stockholm. Rynkor. Årsrik. Det är vacker som en dag och lyser som en sol, Lotta. Det vet du att du gör. Härligt. Alla ska vara hjärtligt välkomna och sjunga med oss ikväll. Vi längtar, hoppas ni gör det också. Och vi vet att prick klockan 8, då gör hon sin entré. Och vi älskar dig, Lotta. Den där sitter nu efter några år. Tack så mycket. Vi ses klockan 8 på TV4 Play och här på TV4. Ja, underbart.